står vi här i den nya högstadieskolans i en av hemvisterna som nu nästan är helt klar. En hemvist är dimensionerad för ungefär 75 till 100 elever. När skolan startar nästa år kommer vi vara ungefär 75 elever, tre klasser eller tre grupper. I hemvisten där eleven kommer att tillbringa kanske en förmiddag eller en eftermiddag av sin skoltid så finns det tre lärosalar och det finns en rund hörsal och det finns en projektyta som är mer av en social yta där elever kan sitta och ta det lugnt och så vidare när de har raster eller grupparbeten. När man kommer in i hemvisten så har eleverna redan tagit av sig ytterkläder och skor och de kommer in till en välkomnande yta där det finns en informationsskärm där de vet vad som, om det är något speciellt och avvikande som händer under dagen. Där inne finns det toaletter och där inne finns det också möjlighet att dricka vatten och som sagt att hänga lite. Vi kommer att testa lite olika typer av möbler i lärosalarna. Vi ska försöka ha en multimodal möblering som bygger på att det ser inte exakt likadant ut utan det kommer att ha lite olika varianter. Vi kommer att ha två höjder på elevbänkarna. En lite högre höjd och en lite lägre. Vi kommer också ha en variation av en möjlighet att sitta på en pall som är lite rundad under på det här sättet. Och vi har även mer en traditionell elevstol till en lägre höjd. Tanken med hemvisten det är att avstånden mellan lärosalarna är ganska liten. Så det innebär att den här utvalda gruppen elever på ungefär 75, det här blir deras liksom hemyta. Och på det här sättet så undviker de här stora förflyttningarna ofta mellan lektioner som idag på många skolor kanske handlar om att gå i korridorer och byta våningsplan och så vidare. På det här sättet då så undviker vi trängsel i korridorer och vi undviker förflyttningarna.